Första träningsmatchen avklarad. Vad är dina intryck? Ja, positivt. Många bra delar. Vi har jobbat på vissa delar under träningen och jag tyckte mig se det mesta. Såklart, det är ganska mycket nytt och vi behöver fortsätta jobba på det. Ja. Du nämner de positiva delarna. Vilka tänker du på? Ja, såklart. Man skulle kunna diskutera det offensiva och defensiva koncepten som vi har jobbat på under veckan. Och offensivt så är det väldigt mycket som är positivt. Det är ju redan ett bra spelande lag, men det har handlat om att tweaka lite på när vi bryter linjer, hur vi bryter linjer och att det behövs en support där. Såklart behöver vi befolka boxen lite mer och vara lite snabbare när vi väl kommer dit. Men jag tycker mig ändå se ett mönster utifrån det vi har jobbat och vi behöver fortsätta jobba, det ska bli bättre. Defensivt så behöver vi ligga mycket kompaktare. Vi har jobbat på det. Jag tycker det blev lite bättre under tiden. När vi gjorde lite korrigeringar och spelarna också började förstå distansen mellan varandra. Sen såklart har vi jobbat på hur vi löser problemen i ytterzon. Vi är inte riktigt där, men vi har förstått konceptet och vi släpper faktiskt in 3 mål på att inte göra det perfekt. Men vi ska se till att komma dit. Annars såklart matchen i helhet, det finns en vilja att bli bättre. Det finns en vilja att göra bra grejer. Och då kan man bli hur bra som helst. Återstart inför Superettan på söndag. Hur ser den kommande veckan ut? Det är bara att fortsätta träna och repetera de koncepten vi har jobbat med och sett så att det sitter ännu mer. Vi har förstått, vi gör det, men det ska göras ännu bättre.